Jag kommer att tänka på, för jordens överlevnad, den bygger på att min generation kärnfysiker ska vara med och bidra till att dubblera elproduktionen. Och det på rekordkort tid. Det är egentligen en sjuk utmaning, men jag tror bara att vi löser det här. Jag heter Sigfrid Stjärnholm och jag växte upp i Sävast utanför Boden där det alltid var skitkallt och bäckmörkt om vintrarna. Därför var elen otroligt viktig för oss och jag är en väldigt nyfiken person så att jag har ständigt varit fascinerad av vägguttagen i sovrummet hemma. Jag minns en gång när jag kopplade sönder en elpryl och stoppade in trådarna direkt in i vägguttaget. Och det var ju galenskap då, men jag lärde mig väldigt viktiga läxor i dels elsäkerhet men också sunt förnuft. Under gymnasiet så började jag med det här med programmering och se till att automatisera allting. Jag blev helt besatt av att bygga robotar och stroboskop och sånt. Efter gymnasiet så flyttade jag till Uppsala och började plugga där. Och samtidigt så var jag väldigt engagerad på Norrlands Nation. Och jag startade också IT-konsultbolag som jag fortfarande driver idag. Det var också i Uppsala som mitt stora intresse för kärnfysik växte. Och det var efter mitt masterarbete om fjärde generationens kärnkraftverk som jag fick en anställning på Vattenfall som härdfysiker. Ja, nu står vi här på en av mina arbetsplatser och det här är Forsmarks kärnkraftverk. Och på den här relativt lilla ytan så producerar vi faktiskt en sjättedel av all el vi använder i Sverige. Här arbetar jag och mina kollegor med att se till att vi får kärnbränsle till de reaktorerna vi har i Forsmark och Ringhals. Och det handlar om allting från uranet i gruvan till så att vi får bränslet och stoppar in det i reaktorhärden. Kortfattat kan man säga att det finns två spår för att vi ska lyckas med elektrifieringen av samhället med hjälp av kärnkraft. Det första är att bygga ut kärnkraften så att vi helt enkelt får fler reaktorer än vad vi har idag. Och en intressant aspekt skulle kunna vara att bygga små modulära reaktorer som innebär en mindre risk men också en större flexibilitet i elsystemet. Det andra handlar om att vi måste kunna ta hand om kärnavfallet, alltså det restprodukter som bildas vid kärnklyvning på ett hållbart sätt. Och här kommer fjärde generationens kärnkraftverk in i bilden. Och det kommer innebära att vi kommer att ha kortare lagringstider men också att vi kommer att ha mindre mängd avfall i slutändan. Det är ändå smått otroligt att min nyfikenhet för eluttagen som hade i sovrummet ändå har lett till att jag sitter här idag och ska vara med och lösa vår tids största samhällsproblem. Och mitt i den här utmaningen så är jag otroligt ärad att jag har fått den här utmärkelsen av Anders Walls stiftelse. Mottagare av Anders Walls stipendium till årets Uppsala student 2023 är Sigfrid Stjärnholm.